Ska vi se nu. Nu är det film nummer 5 då. Nu har vi satt på lunnings, sådana rekade lunningskacklar på hästen. Och så sitter en lunningssax i stocken och så en stocklyft på stocken. För att se skillnaden i när man drar med lunningsskacklar och sax. Dragvärdena. När vi sätter på då en stocklyft med hjul på bak på stocken. Hur mycket lättare det blir då. Det är ganska viktigt att veta om man kan göra det lättare för hästen. För då orkar den ju längre på dagen, va? Det gäller ju inte att slita ut sina små djur. Nu håller han på och justerar in kablar och annat där för mätutrustningen. Och det är samma stock som vi hade förut då. Samma sele, samma häst. Så att det ska gå att jämföra. Ja, han verkar ju inte anstränga sig allt för mycket hästen. Går ut lite så vi ser hela ekipaget där. Där stannar han innan uppförsbacken som en ganska svag uppförsbacke då. Precis som förut. Och det är för att vi ska kunna se på diagrammet sen som kommer ur datorn. Var någonstans i själva slingan vi är. Zoomar vi in lite bättre här ska vi se om vi kan hålla reda på hästen mellan alla träna här. En lätt uppförsbacke och till det krönet där uppe. Där ska han då stanna. Så, där stannar han igen då. Det är för att vi ska veta var vi är någonstans innan vi kommer till nedförsbacken. Nu ska vi flytta kameran igen. Det var en gren som sitter i vägen. Tar vi bort den. Är det någon som ser att det är en häst där borta? En gubbe där. Där har vi hästen. Hittar den i grenverket. Det var inte illa. Ska den ner för där. Luta ner för ganska bra. En stund. Och så är det en sväng som är över 90 grader där. Ganska runt. Där kommer han nu då. Då går vi fram här emot. Han snart stannar igen alldeles innan de stenarna där. Som vi kan haka tag i. Där stannar han. Och det är ju då vi ska se på diagrammet att där har stannat, ingen belastning i selen. Och sen ska vi se hur mycket han behöver ta i för att komma över stenarna. Det gick ju ganska lätt, skulle jag säga. Nu är det lite uppförsback i det. Jag flyttar kameran lite, så. Den ska han stanna på krönet då innan den nedförsbacken är. Ska jag flytta kameran lite till igen. Nu ska vi leta rätt på en häst. Den hade vi där.
bara nerför. Lite tryck i selen. Stocken ligger och släpar även i nedförsbackarna. I framändan åtminstone, så det bromsar. Och det har han gått hela vägen. Tackar vi för det.